kvinnor. Ja, se kvinnor. Ja, här sitter man. Snart 50 år. Och jag förstår fortfarande ingenting. Det är bara att inse att jag är fullständigt socialt handikappad. Och jag har nu prövat varenda nyans som finns. Hoppsan. Det där såg rätt trevligt ut. Va? Och där en till. Ja, det där vore något. Och där också. Ja. Hallå. Här. Oh. Ja. Och titta där är hon. Tänk om man... Nej, ja. Fan, det går ändå inget vidare. Nej, nu knallar jag dit. Jaha, se där ja. Då har han ju han före. Nej, om man ska prova den mer sofistikerade nyansen. Sankt Anton efter helgerna. Ja, en liten sväng ner där. Jag och Krippan och Stebbe ska ju ner en sväng och köra lite puder och lite party. De två pena, puder, party. De tre pena, puder, party och pinglor. Det blir nice, super nice. Ja, tja. Kul. Ah, tja. Tja. Ja. Ah, det är... Nuppe, känner hon. Väldigt bra, väldigt bra. Jobbar på Handelsbanken. Jag sitter här på kontoret. Handlar med optioner. Ja, mycket att göra med varandra. Ja, vi ses efter helgerna så får vi göra våra små affärer. Jag har någon mille som ligger och skvalpar där hemma som behöver förränta sig lite grann. Ja, fan. Nej, då. Den där sofistikerade nyansen, den gick visst inte något vidare bra den heller. Nej, det är bara att plocka fram ett nytt S ur rockärmen. Just det. Att man aldrig lär sig. Skam den som ger sig. Alla nyanser ska prövas. Men som ni nog förstår så var väl den här redan på förhand dömd att misslyckas. Nåja. När alla nyanser var uttömda, då plockade jag fram det jag trodde var mitt säkra kort. Det gick inte heller.